Hallå där och varmt välkomna till Studio Light. Här ska vi snacka lite grann om Light 2011. Speciellt välkommen säger jag till mässansvarig Fredrik Reis. Tack så mycket. Hallå, är det bra? Jättebra. Ja. Är du laddad för den här mässan? Väldigt laddad. Jag förstår det. Du, vad tycker du då om att arrangera en Light-mässa nu? Det är någonting som branschen har efterfrågat och det finns egentligen ingen riktig belysningsmässa idag. Så att, det är väldigt, väldigt spännande. För det är ett område som växer väldigt, väldigt mycket och det händer väldigt mycket. Ja, finns det några speciella saker man ska ta till sig under den här mässan som du vill poängtera? Vi har ju ett ljuslabb på mässan som vi bygger upp enbart egentligen för belysningsdelen. Där man har möjlighet som besökare att kunna prova och laborera med olika ljus och ljuskällor mot fasader, parkmiljöer, kontor och så vidare. Alla seminarier ska vi återkomma till lite senare, men det finns en annan stor nyhet också, det här One Ton Life-huset. Ja. Spännande. Väldigt spännande. Ja. Och det här One Ton Life-huset, det ska vi ta och besöka alldeles nu. Kai, hur tänkte du kring ljussättningen i just det här huset? I det här huset så handlar det om att göra en så vacker ljussättning som möjligt, som tar fram, alltså förstärker livskvaliteten hos de som ska bo här. Och göra det så energieffektivt som möjligt. En bra belysningsplanering innebär att man har inte armaturer överallt, utan man har armaturer och ljuskällor där det behövs. Och sen också att man kan styra dem till precis det scenariot man vill ha, den stämningen man vill skapa. Så det är liksom det, är det som jag har försökt göra i det här hemmet, i det här huset. Vi har fler ljuskaraktärer än man brukar ha. Jag brukar säga så här att man ska försöka undvika att göra den här jämna mattan som inte är allmän ljus. Utan ljuset är väggar istället för att få ett mjukt sidljus. Det gör oss vackrare och det ger också ett väldigt behagligt ljus i ett rum. Om vi då kollar på Light 2011-mässan när du går omkring där då. Vad är det för förväntningar på alla de ljuskällor och det ljus som finns där? Jag tror ju, alltså LED finns ju här sedan många år, men jag tror att det kommer vara den alltså tillfället där den verkligen slår igenom. Äntligen så finns det LED som kan ersätta 60 watts glödlampan. Mm, ett spännande projekt är det naturligtvis som kommer, som vi sa tidigare Fredrik, att locka många åskådare. Ja, det kommer ju definitivt göra. Ja. Mm. Hur kan ni annars locka hit åskådarna och besökarna till mässan? Det finns mycket aktiviteter överhuvudtaget på mässan. Både det här ljuslabbet som jag berättade om och att vi har mycket både seminarierna och teknikvandringar och mycket andra aktiviteter som är väldigt, väldigt spännande. Hur tycker du annars att en typisk mässbesökare ser ut? Nu när vi lanserade Light så är det ju först och främst mot arkitekter, ljusdesigner och konsulter som den riktar sig mot. Så att det är, för att det är ju Nordens största belysningsmässa. Så att det, nej, det, så ser de ut. Mm. Och just en arkitekt kan ni få träffa nu som är väldigt spänd på det här vad gäller Light 2011. Jag har stora förväntningar på att få en uppdaterad överblick över var frontlinjen ligger när det gäller belysning just nu. Belysning är ju en av arkitekternas absolut viktigaste arbetsredskap eftersom allt vi ser är ju ljus. Vad betyder det, tycker du nu då, att man har separerat elfackmässan och lightmässan just för dina arbetsuppgifter? Ja, det är ju rätt väsentligt eftersom i en stor mässa så behöver man fokusera på det man verkligen är intresserad av. Och elområdet är ju väldigt stort. Och jag tror det är väldigt klokt att just bryta ut det på det här sättet. Det är väl det som kanske som gör att man får lust att gå hit överhuvudtaget i min roll. Vad är det du förväntar dig att se då och ta med dig för kunskap? Det handlar väl framförallt om utveckling av ljuskällor. Det är en väldigt spännande period just nu där det har skett en utveckling av nya ljuskällor. Deras prestanda ökar. Man behöver veta vad de egentligen klarar av. Vad är det för ljuskällor du tänker på? Jag tänker naturligtvis mycket på LED. Alltså det som verkligen är bra med det här, det är ju att då på ganska kort tid skaffa sig en koncentrerad kunskap som man behöver. Så det blir måndag till fredag för din del? Ja, det blir det kanske inte, utan vinsten kanske är att det blir några timmar och jag får hemskt mycket tillbaks. Ja, det var en arkitekt, men nu är det inte bara arkitekter på den här mässan utan många företag som är här som utställare. Det är stora och det är små. Och hur är fördelningen där, Fredrik? Det är väldigt blandat. Allt från det största till det minsta. Och vilka är storfräsarna? Osram Philips, det är ju världsbolag. Mm. Och de här små, hur små är de? Allt från 2-3 anställda till exempel. Alla ryms liksom? Ja,
Visst gör ni. Tack så jättemycket för att du kom hit, Fredrik. Tack. Så gör vi så helt enkelt att vi släcker ner härifrån och så ses vi igen den 9 maj.